15-åriga Stockholmsflickan Evy tillbringar sommaren hos en familj i Småland, Ann och bror Karlsson med sonen Roger. Hon har lärt känna Janne som hon är mycket tillsammans med. Båda blir misstänkta för ett rånöverfall på Jannes morbror. Janne försvinner. Evy börjar söka efter honom. Och efter ett samtal med Jannes mamma förstår Evy att han måste vara på ön, och hon simmar ut till honom. Jag vet inte. Jag kan ligga på golvet. Du? Evy, vad är det? Ja? Kan du tala om det? Du? Du är så fin. Evy? Jag vet inte. Ja, det är så skönt att grina ibland. Jag skulle vilja säga som du. Men jag kan inte. Förstår jag också dödsgrej? Hur ska gå? Jag vill inte bli som morsan. Och inte som farsan. Kanske inte som han heller. Jag vill bli mig själv. Förstår du? Det är det ju redan. Jag är ingen barnunge längre. Jag vet inte vad jag är. Vilka hör jag? Inte till några, Evy. Vi ska hjälpas åt. Vi ska ta reda på dem det är. Vi ska inte bry oss om vad andra tänker. Eller vad folk säger. Man måste veta. För det kan ju inte vara rätt att några bara arbetar och lever som djur. Att andra lever gott på det. Att några är så fattiga i själen. Så det enda de tänker på, det är pengar och prylar. Jag ska aldrig begära för mycket av folk. Och vi ska aldrig begära för mycket av varandra. Först har reda på dem det är. Och sen... God morgon. Fan. Det är ruggigt, va?
Vet du om att du piper när du sover? Ungefär som en sån där kaffepetter. Har du någon kaffe? Nej, men jag har lite varmt vatten. Ta här. Sant att jag piper. Mm. Och så håller du med ena handen på bröstet. Ja, jag vet. Sjunga helan går och stampa takten med fötterna. Drick. Nej, släpp mig, annars så skriker jag. Nej, du, håll om mig. Vad ska vi nu hitta på? Jag ska gå och hälsa på min släkting. Du är ju inte klok. De snurrar sig på en gång. Kanske det. Men det är ju vår enda chans. Måste finnas någon som är lika klyftig som jag. Så du vet vem rånarna är? Rånaren? Ja, men vi kan väl vänta. Nix. Ja, men om vi åker dit då? Det tror jag inte. Tror inte? Vi har inte en enda chans. Det enda vi kan säga är att du och jag var tillsammans när det hände. Du och jag är ensamma. Nej, det hjälps inte. Kom nu. Men Janne. Janne, vänta då. Janne. Hela gången en snut. Du var rädd, va? Du måste lita på mig. Jag ska nog ordna upp där. Sen har vi hela sommaren på oss, du och jag. Om du vill. Du kan sitta och snacka och ha det skönt. Sitta och snacka och ha det skönt. Och vi åker fast. Jag vill inte åka fast. Janne, jag menar inte så. Jag vet. Ibland är du bara en barnunge. Men det är bara så att jag gillar det. Fast jag begriper inte varför. Nej, Natt, var du som en barnunge? Det har du rätt.
Ja, så ni kommer nu? Där är de, det var de! Nej, det var det inte. Ni påstår alltså att det var de här två ungdomarna som rånade er? Det gör jag! Det är trist. Det är jävligt trist. Han svär! Jag har sagt att det var här och hon. Men de två var det och inga andra. Men det var det inte. Det var bara en. Och han finns här. Nej, det är fel. Jag föreslår att ni klarar upp det här själva. Vi kan gå, va? Vem är det? Ingen tror på mig. Ingen tror på mig. Så jag mår bra. Det är Måbro som är sjuk. Det är bara som Måbro är sjuk. Vi har hittat pengarna. Han hade gömt dem på dasset. Där låg tre blodiga rakblad också. Ja, det är för otäckt. Det är en gammal man. Jo, men det hade ju kunnat sluta illa. För ungdomarna, menar jag. Ambulansen borde väl vara nere vid vägen nu. Ja, såja, Måbro. Såja. Vi måste gå nu. Jag ska följa med dig, Måbro. Jag ska gå. Vi hamnar ju i fängelsen. Nej då. Jag förstod i natt. För om Janne och du talade sant och gubbens beskrivning ändå stämde på er, så måste det ju vara att han själv. Hur än vände och vred på det, så slutade det ändå hos honom. Skar han sig själv? Ja. Pengar? Ja, det var inte sant. Han ville väl få ut 30 000 till på försäkringen. Nej, nu måste vi hem till Ann. Hon har inte sovit på hela natten. Men jag sa ju att det inte skulle vara... Ja, men vi har ju ändå varit oroliga. Du är ju vår flicka. Jag önskar åtminstone att du var det. Över sommaren. Och sen åker jag ju tillbaka till Stockholm igen. Det är långt dit. Kom. Skönt är vi. Mm. 2 veckor kvar till brors semester. Ja, du och jag, Roger. Och så Janne. Ja, det är fint, Roger. Alldeles för fint.
Men jag struntar, det här är ändå min sista sommar. Din sista sommar? Ja. Nästa år ska jag jobba och sen... Nästa sommar efter det så slutar jag plugget. Sen blir det väl 3 regniga veckor i ett tält någonstans. Varför blir det? Ja, det brukar bli det. När man behöver sommarna. Ja, det säger alla. Och sen ska jag jobba. Jag måste ju tjäna lite pengar och skaffa lägenhet och så. Och köpa bord och säng och gardiner och sånt. Och sen efter några år så går man väl i någon jävla förort med magen i vädret. Ja, så ser det ut. Femton år hela livet inrutat. Nej, inte inrutat. Det var det, man ska inte tro för mycket. Man ska inte gå omkring och drömma och sen må illa resten av sitt liv för att det inte blev som man hade inbillat sig. Vad går du och väntar på? Pensionen? Du pratar så mycket. Nej, men svara. Vi har ju Roger. Men det kan för guds skull inte gå och gräva ner för att ni har Roger. Han blir ju aldrig bra ändå. Vi pratar inte mer om det. Du är lite fegan. Lite rädd. Nej, ni ställde upp på mig så att jag borde väl ställa upp för er också. Det är bara det att det är så svårt med er. Jag klarar av att säga att Roger aldrig blir bra. Och jag vågar det nu. Du har inte kramat om min mamma på riktigt sedan jag var riktigt liten. Jag har inte kramat om honom på riktigt alltså. Det är en bra bit på väg va? Inte? Det där du sa om hur det skulle bli om några år. Det stämmer väl inte? Du gillar väl Janne? Jo, det gör jag väl. Mm, det ser du. Ni tycker om varandra. Ni har varandra. Nej, det är nog inte så. Ingen äger den andra. Jag ägs inte utan någon. Jag kommer nog aldrig att bli ägd av någon heller. Eller av ett arbete eller pengar eller prylar och sånt. Det är det som jag gör att jag inte är rädd längre. Nej, jag kommer inte låta mig säljas. Jag tror att vi börjar bli allt fler som tycker så. Jag vill inte till salu. Som morsan och farsan. Det är Janne som har predikat. Ja, Janne säger att det är just det som är felet med våra föräldrar. Och det är fortfarande fel överallt. Folk köps på det ena eller andra sättet. Men vi två kommer inte låta det hända. Jag hoppas att du har rätt. Ja, jag har rätt. Ska du med ut igen?
Den sommaren tog slut som alla andra. Man märker sällan att man förändras. Men jag tror att jag gjorde det under den tiden. Jan och jag snackade och snackade. Och Ann och jag snackade. Men det viktigaste av allt var ändå det här att jag var något. Att det jag sa betydde något. Att Ann och Janne brydde sig om vad jag sa. Jag åkte tillbaka till Stockholm och Janne och jag brevväxlade. Vi träffas rätt ofta. Han har börjat på en folkhögskola. Men Ann då? Jag skrev brev efter brev. Jag fick inget svar. Jag visste inte vad jag skulle tro. Men för ett par dagar sedan så fick jag ett brev ifrån henne. Kära Evi, förlåt att jag inte svarat på dina brev, men jag har inte kunnat. Bara några dagar efter det du for till Stockholm blev Roger sjuk. Det var en vanlig förkylning, men det gick inte över. Till slut måste vi ta honom till sjukhus. Jag önskar att det hade gått fort, men det gjorde det inte. Det tog 3 veckor. Och bror och jag turades om att vaka. Den sista veckan satt vi där båda. En del av våra vänner säger att det var bäst som skedde med Roger. Jag orkar inte längre säga dem hur mycket vi älskade honom. Inte ens efter det han är död tycks folk förstå att han var en människa. Men du vet ju, Evi. Nu ska du inte bli allt för ledsen för det här brevet. Kan du inte komma och hälsa på oss? Bror och jag har talat om det många gånger. Nu har vi bara dig. Vi behöver ju bara låtsas att du är vår flicka. Vår sommarflicka. Hur har du det? Jag undrar ibland vad du tänker på. Hur har det gått för dig? Hur ser det ut? Hör du något från Janne? Lilla Evi. Det är så mycket jag vill tala med dig om. Och hjälpa dig om jag kan. Men om du inte vill ha någon hjälp, så gör ingenting. Skriv igen. Och kom. Jag längtar efter dig. Din Ann.